Ja, jag tänkte jag skulle ta två exempel här på exponentialfunktioner som vi håller på att jobba med. Och det första exemplet handlar då om Kalle som köper aktier på börsen för 10 000 kronor. Och sen går ju börsen dåligt så aktierna minskar i värde med 5% per månad. Hur lång tid tar det innan värdet på aktierna har halverats? Ja, här har vi ju en procentuell förändring. Och en procentuell förändring betyder att vi har en exponentialfunktion. Procentuell förändring Procentuell förändring, det har vi med att öka med lika eller minska med lika många procent här per månad. Och tittar man då på en exponentialfunktion så ser den ut så här. Y är lika med C gånger A upphöjt X. Och vad betyder de här bokstäverna då? Jo, så som jag har sagt här så betyder C, det är startvärdet. Y, det är slutvärdet. Eller nya värdet. A är förändringsfaktor. Och X är ju tiden. Och så Y är lika med C gånger A upphöjt X är en exponentialfunktion för att X, det är en funktion där X står som exponent. Då är frågan vad vi har här för någonting. Ja, han köper ju för 10 000 kronor. Det måste ju vara startvärdet här. För sen sjunker ju de här. Man frågar efter hur lång tid det tar innan värdet på aktierna har halverats. Så startvärde C är 10 000. Procentuella förändringen, det sjunker med 5%. Det betyder att förändringsfaktorn då, förändringsfaktorn A är ju då 100% minus 5%. Det är 95%. Alltså 0,95. 100% minus 5%. Det är lika med 95%. Och så skriver man det som decimaltal. Det nya värdet, eller slutvärdet, Y alltså. Ja, om det var 10 000 från början och det ska halveras så är det 5 000 då. Och vi vill ha reda på tiden. Då har vi den, Y, slutvärdet i 5 000. Den är 0,95. Nej, den är 10 000. Den är 0,95. Och vi ska ha X. Då sätter vi upp det. 5 000 är lika med 10 000 gånger 0,95 upphöjt till X. Och då får vi börja med att få väck 10 000 här på, i högerledet. Vi delar med 10 000 på bägge sidor. Då får vi 5 000 genom 10 000 är lika med 0,95 upphöjt till X. Och 5 genom 10 här är ju 0,5. Och då har vi ju lösningen på en sån här exponentialekvation där x står som exponent. För att få ner x framför så behöver man ta logaritmen för bägge sidor. Alltså LG 0,5 är lika med LG 0,95 x upphöjt x. Och då är det så, säger den tredje logaritmlagen, att x åker ner framför. Så LG 0,5 är lika med x gånger LG 0,95. Och det här är ju ett decimaltal. Detta är ju vad 10 ska upphöjas till för att få 0,5. Det är ett decimaltal och det här är också ett decimaltal. Vi behandlar det som decimaltal. Vi delar med LG 0,95 i högerledet och i vänsterledet. Och då får vi kvar x i högerledet och vi får LG 0,5 genom 0, LG 0,95. Och slår man det
logaritmen för 0,5 slutparentes delat med logaritmen för 0,95. Så blir det 13,5. Och 13,5, det var ju tiden då, och tiden, det var 5% per månad, så detta blir i månader. Efter 13,5 månader har aktiernas värde halverats.